Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Nu är det länge sedan vi sågs. Det är så att jag börjat spela discgolf. Jag har skapat en egen bana i Lammhult. En liten 18-hålsbana, korta hål men ganska så tekniska hål. Jag är även ordförande för våran klubb i Lammhult. Ni får gärna kolla in oss, vi finns på Lammhults discgolf. Och jag själv då, som ni vet, finns på Jawstank. Det är bara att titta in. Jag tänkte ta med er på en runda så får ni se hålen. Ni får gärna komma hit. Nu är det rätt så kallt. Så jag håller ju tummarna för att jag ska kunna gå på i alla fall par. Men det är ingenting vi räknar på när man inte kan känna sina fingrar för att de domnar bort. Så att vi ska se om vi kan i alla fall slå par. Då är jag rätt så nöjd. Om inte annat får jag väl spela in en annan video. Jag har med mig ett helt gäng med diskar. Givetvis finns de på disksport.se. Men vi startar väl med hål 1. Hål 1 ser ut som följer. Det är ett rakt kast med liten nedförsbacke. 72 meter, par 3. Jag kommer kasta en putter, egen designad putter. Givetvis måste man ha en sån. Ganska hyfsat tajt emellan. Man vill missa den lilla busken som är på höger sida och gå utanför i mitten om de två träden där. Så ett ganska så rakt kast nerför. Det blev ett ganska bra kast, bara att den blev alldeles för låg så jag drog i backen. Men vi kan absolut rädda par därifrån. Det blir lång putt för att rädda birdie, men par i alla fall. Bra höjd, men missade. Hål 2, 66 meter. Man kan välja att gå höger sida eller vänster sida med en anhyzer, eventuellt en forehand om man känner för det. Finns även en flex forehand på höger sidan för att landa uppe vid korgen som är på en upphöjda. En liten extra grej bara, det är jag som har designat kartorna. Yes. Så här ser det ut från tee. Eventuellt en ganska hal tee nu. Vi får se hur det går. Jag väljer att kasta en lite understabil stig som jag skickar på högersidan för att få den att flippa upp och sen bara följa vägen ner. Ingen forehand eller vänstersidan, utan jag väljer rakt fram. Åh! Den tog tyvärr sista trädet, annars hade jag legat uppe vid korgen. Men ett jättebra kast. En jättefin putt där nerifrån, synd att jag missade birdie. Hål 3 är ett öhål. Det är bara 32 meter. I och med gångbanan bakom så fick vi inte göra det längre för att vi får inte passera gångbanan givetvis. För säkerhets skull. Det är två träd i mitten. Försöka missa dem. Landa innanför ringen som egentligen är ganska liten ring. Så att det är lite klurigt hål. Och ett ganska roligt hål även om det är så kort. Så vi ska försöka ta oss innanför ringen och hoppas på en enkel birdie. Det finns även ace-chans, men inget jag har lyckats med än i alla fall. Jag skickar en reko, vanlig putter. Gå i. Innanför cirkeln. Då har vi vårt första par 4. Det är 89 meter. Det är en ganska snäll par 4. Men vi har Mando på vänstersidan. Man kan välja att gå rakt ner för att lägga sig framför bäcken som är OB. För en enkel birdie egentligen. Man kan också välja att försöka gå för igellinjen som är innanför. För att ta sig hela vägen till korgen. Ni ser Mando-pinnen på trädet där. Jag kommer att kasta någonting lite överstabilt. Försöka lägga mig nere vid bäcken ungefär bara för att försöka pitcha fram till en birdie istället för att gå för iglen då som är
täta linjen innanför där. Jag kommer skicka en Malta. Träffade tyvärr ett av de stora träden mitt nere i vägen. Nu behöver jag kasta någonting som är lite överstabilt som bara fejdar in mot korgen. Det blir en ganska så snäv vänsterkurva i och med att jag la mig här uppe. Det mest optimala är givetvis över bäcken eller precis innan bäcken får pitcha fram till en birdie. Så vi hoppas vi kan rädda par härifrån i alla fall. Så jag kommer kasta en Mindbender från Discmania. Jag tror den blev perfekt, det var inte där jag siktade utan jag siktade ju rätt igenom och gick alldeles för högt istället upp här någonstans. Men jättebra kast, det blev perfekt. Man ska aldrig säga en lätt tap-in men jag har 3-4 meter emellan. Hål 5, det är 115 meter och följer denna gångbanan. Som egentligen inte är en riktig gångbana, det är därför vi får vara och kasta på den. Följer ner till höger, avslutar med korgen lite ner till vänster, 115 meter. Kommer skicka en essens, lite flippig och hoppas att den turnar över för att sen komma tillbaka lite grann. Jag kommer nog även kasta jämtetin för att det är bara is på den så att ni inte undrar varför. Superkast. Tyvärr fejdade lite mycket in i skogen på slutet. Men jag kom ändå en bra bit framåt för att kunna rädda birdie. Jag kom där uppifrån bakom krönet om man säger så. Tog mig förbi här. Fejdade runt. Sen fejdade jag ut och la mig där då i skogen. Det är lite tätt där inne men jag tror vi ska kunna kasta oss förbi och landa vid korgen som är där. Hål 6, 66 meter. Korgen har ni borta vid flishögen där bakom. Så det man vill göra det är att kasta en hög hyzer, gå runt hela alltihop och landa borta vid korgen. Jag kör någonting som är lite flippy, en McBeast Heat, eller Macbeth Heat. Som jag lägger på rätt mycket hyzer och hoppas på att den ska plana ut lite granna och bara fejda mot korgen. Vi ska se hur det går. Kanske lite för högt eller lite för nose up så att jag gick nästan bakåt in i skogen igen. Men jag tror att jag ligger precis i kant så att jag kan bara pitcha fram för ett par. Jag ligger här nedanför precis. Som ni ser, helst vill man ju ligga utanför allt detta buskaget. Men som ni ser så har jag en liten lucka, en ganska lång putt. Lite utanför min egen comfort zone, men vi gör ett försök i alla fall. Som jag sa, kan eventuellt bli en onödig buggy nu på grund av att jag skulle försöka styla genom hålet. Men vi hoppas vi sätter den. Par 3, hål 7, 68 meter spik rakt igenom. Jag gillar att försöka lägga en midrange Svea, lite understabil, som jag kan försöka hyzerflippa rätt igenom gapet och ta mig fram till korgen. Det är ganska tajt där framme, jag vet inte hur det ser ut på kameran. Det ser ganska så tajt ut igenom här. Har man tur nu när det är vinter så kan man eventuellt ta sig igenom på högersidan, men
Det är ju inte där man vill sikta. Men jag lär landa där ändå, så vi kör. Jag bevisade i alla fall min poäng. Det går att komma igenom på högersidan. Lite klent, men i alla fall ett par. Hål 8. Återigen en par 4, en ganska snäll par 4. Men kan vara tricky. Det är rätt mycket träd i vägen som du ska försöka navigera igenom. Det är 101 meter. Och det är som en sweet spot i mitten. För det ser ut lite som en 8. Så att först har du en böj eller en öppning som går ihop i mitten. För att sen ta dig därifrån och fram till korgen. De som är starka och inte så himla nybörjare som jag är, de skulle kunna få en bra Anheuser som tar sin S-kurva igenom hela vägen fram till en eagle. Jag kör min Flippy Essence och hoppas på att få in den här S-kurvan fram mot korgen, även om den inte går hela vägen. Det såg bara ut nästan hela vägen fram. Prickade ett litet träd där som gjorde att jag kickade in på högersidan istället. Jag tror jag ligger öppet för att spela fram för en birdie. Nu är vi framme precis där fairwayen börjar smalna av och det blir tajtare med ganska mycket träd i vägen. Jag ligger på högersidan där jag sa, kickat över dit. Och korgen har vi där framme. Så en hyzer in mot korgen med min mintgröna First Run Berg X från Kasta Plast och i samarbete med Disksport.se. Kika in dem. Tyvärr ingen birdie skulle jag gissa på. Skulle flexa fram något och lyckas givetvis att pricka ett träd, så jag kickar vänster. Men vi tar ett par därifrån. Tyvärr lite för långt för att jag ska känna mig bekväm med att putta i denna. Jag kan ha tur att sätta den, men vi räknar med ett par då. Puttar man så där dåligt så går det inte. Ja, vi har 9, 66 meter. Det har ett mandoträd på vänstersidan. Man måste gå på högersidan och sen runda. Sjön är OB om man lyckas kasta i där. Sen är korgen bort till vänster där ute på mot udden. Det är lite motvind idag med, så att jag tänker att jag kör min överstabilaste midrange, en Malta igen. Se om vi kan få den att flexa runt trädet och sen dyka ner där. Här är lite flippespel. Kommer man runt mando, sen är det en jäkla massa träd. Man hoppas att man bara missar dem. Jag hade en jäkla tur. Jag trodde jag skulle pricka mandot, men i och med motvinden så höll den sig lite stabilare, eller understabilare än vanligt. Så att jag lyckades gå, jag slickade mandoträdet. Fick en ganska lång skip, så att jag tror till och med att vi tittar på en birdie eventuellt. Det blev till och med bättre än vad jag trodde. Så att en birdie ska vi väl kunna lösa härifrån, tänker jag. Okej, en lite svårare par 3. Den svänger kraftigt åt höger. Korgen är, om man tittar åt det hållet ungefär. Jag brukar skicka en understabil midrange som flexar ut längst ner. Men i och med att jag är så jäkla kall om fingrarna, så tänker jag vi kör en Thunderbird på forehand och bara försöker lägga upp mig i mitten av fairway ungefär. Ett jättebra kast, men givetvis kom ett träd i vägen. Tyvärr så ligger jag rätt så dåligt. För
när man träffar träd här så brukar man oftast ha i alla fall en liten öppen linje fram till korgen. Nu får jag nog köra bergen igen. Försöka att flexa på utsidan så att den kommer in mot korgen. Kan tyvärr bli min första buggy nu. Lite för långt ut, tyvärr. Tyvärr ett lite knivigt läge nu. Jag tror jag får försöka flexa fram en putter bara och försöka lägga mig under korgen så att jag kan lägga i en buggy och det inte blir en dubbelbuggy. Det vore väldigt tråkigt med tanke på att jag ändå spelar rätt bra hittills med iskalla fingrar. Det var nära att den gick i. Ta och peta i en buggy tyvärr, tråkigt nog. Hål 11, 50 meter. Väldigt tajt hål rakt fram. En forehand som svänger av en del mot höger. Egentligen inget långt hål överhuvudtaget, utan det svåra är ju att pricka givetvis igenom träden. Det finns, om man går förbi hasselbusken och runda utsidan, så har man även möjlighet till en birdie därifrån. Men något ganska lågt, förhoppningsvis skippa lite mot korgen och bara en helt vanlig standstill. Och då väljer jag att köra min Raptor istället för Thunderbirden, tror jag. Amen. Jag drog över den jättelångt till vänster och hade en jäkla tur på att den kickade ut höger. Så att jag ligger mitt på fairway. Det är fortfarande en ganska så lång putt och väl värt utanför min comfort zone. Men givetvis så ger vi det ett försök. Jag känner att mina puttar är lite off med tanke på hur kallt det är. Nu ska jag inte skylla hela rundan eller alla misstag jag gör på det, men det påverkar ju, givetvis. Hål 12 är ett av våra signaturhål. Vi har trippel mando, par 4. 106 meter som går rakt fram och sen svänger lite åt vänster upp på en kulle. Följer sjön precis vid sidan om också, så att det är jättefint här. Superfint. Så att försöka missa mando, slänger en forehand, går ganska rakt och sen förhoppningsvis fadar lite på slutet. Kommer testa en Thunderbird. Lite för mycket flex fick jag på den så att den gick lite för långt in. Annars är det gärna det jag vill ha, att den flexar innan den kommer tillbaka. Men jag ligger nog rätt okej där. Jag tror vi kan rädda en birdie om vi har tur. Som ni kan se så la jag mig ganska så bra, för att jag har en helt öppen och rak väg fram till korgen. Sen är det ju det här med raka kast i discgolf. Kör en retro gammal kompass. Det var nära. Det var nog nästan att jag kittlade ju kedjorna lite grann. Nästan i alla fall. Det går bra än så länge. Jag vet inte vad jag ligger på riktigt, men det ser riktigt bra ut, tror jag. Hål 13, också par 3, 58 meter, så det är ganska så kort. Men det är lite hinder i vägen med träd och sen så spelar man i blindo också, så vi ser inte korgen härifrån. Utan det sluttar lite neråt till vänster, så egentligen en ganska så ett rakt kast som fejdar lite grann på slutet. Till exempel en mindbender.
griplockade lite för långt ut till höger. Egentligen var ju tanken såklart genom gapet, men jag lyckades ta mig runt och gå mot korgen. Så att jag tror att jag har en putt för birdie. Som sagt, en putt för birdie. Inte alls fy skam. 3 meter. Egentligen alla 18 hål utom detta är i skogen, för detta är ett öppet fält. Men det går lite upp för par 3, 77 meter. Ligger helt fantastiskt längs med sjön. Jättevackert. Och vi har korgen. Ursäkta alla löven som prasslar. Korgen är emellan enarna där uppe. Så jag kommer köra en hit igen. Förhoppningsvis som fejdar upp och håller en ganska rak linje upp mot korgen. Det är också vansinnigt halt, så att jag kommer ta det jättelugnt och försiktigt. Inga power shots of doom. Jag klarade mig från enen i alla fall, så att jag en pitch för par helt enkelt. Tanken är väl att jag ska försöka sälja in den här banan i och med att jag har byggt den och designat den tillsammans med 2 kompisar, men det här är tyvärr inget bra hål. Det är inget par 3 och det är ingen par 4, och vi har valt att sätta par 3. Det är 84 meter, det går rätt fram till de liggande stockarna, sen svänger den uppåt mot korgen som också ligger i en uppförsbacke. Får man par här är man rätt så nöjd, så att vi försöker lägga fram någonting i relativt rakt fram i mitten och sen kasta upp till korg för att lägga i par. Ungefär tyvärr så man måste spela, antingen en forehand lägger sig i mitten eller en putter som kanske lägger sig bara rakt fram också. Korgen är ju hängande också, så det gör ju det hela lite svårare med. Det lurar även hjärnan och ögonen att det är något annorlunda som händer. Lite olika och väldigt varierande hål. Och det tycker jag vi lyckas ha fått till, att det är väldigt varierande. Jag ligger där, pitchar fram för ett par, förhoppningsvis. Ibland ska man ha tur. Hål 16, 46 meter. Korgen såg ni där nere. Någonting som är relativt överstabilt som följer utsidan runt det stora trädet och ner mot korgen. Jag väljer min Malta igen. Kör stillastående ace. Hur coolt hade inte det varit om jag hade sagt ace och satt en ace? Fy fan vad nära! Tyvärr skippar jag ju förbi korgen då, så att det är en relativt lång putt kvar. Men vi hoppas kunna sätta den. Tråkigt. Hål 17 är en par 3, 72 meter, men det går ganska mycket uppför, så det kanske lägger till en 10 meter eller sådär. Det finns både en högersida hyzer och en vänstersida flex Annie, som det är vissa som har varit nära på att isa med. Man ser korgen rätt igenom träden där, så att det är bakom dem. Jag kastar en Macbeth hit. Fick ett alldeles för lågt kast, men den skippade rätt bra fram mot korgen i alla fall. Så svår birdie, men eventuellt. Det blir en sån där inramad putt nu igen. Där man måste putta hårt och lågt. Inte någonting jag är jätteduktig på, men
Måste ju i alla fall göra ett försök. Vi har även stenar och så vidare som stoppar så jag inte går OB bakom. Så vi försöker. Ett gott försök. Det blir par i alla fall. Sista hålet, hål 18. Det är en snäll par 4 på 94 meter. Det spelar rätt fram och sen dogleg rakt upp till höger. Det är även mando på höger sida på grund av att man inte ska kasta över våran fina badplats. Jag kommer skicka iväg en fuse som förhoppningsvis går ganska rakt men bara fadar lite åt höger på slutet. Precis så. Jag ligger här precis i kröken där vi kommer från det hållet, landa här och så ska vi rakt upp till höger så att det är verkligen ett dogleg. Jag har lyckats sätta igel härifrån innan med att skicka i den härifrån. Det är väl ingenting vi kanske ska räkna med. Men jag hoppas i alla fall kunna spela fram till korgen härifrån för en birdie. Alternativet är, det är ju, den är ju väldigt väl guardad korg. Så att har vi otur prickar vi ett träd och då lägger vi för par istället. Men jag är nöjd med vilket som. Kan nästan inte bli mycket bättre än så faktiskt. En till birdie. Jag har faktiskt tappat huvudräkningen vad jag ligger på. Jag tror att rundan är ruskigt bra. Och det här var Lammhults discgolf. Kom jättegärna och spela. Sjukt kul att få visa och göra en ny YouTube-video. Det var jäkligt länge sedan. Så alla ni som är OG och har kollat innan får jättegärna skriva hej. Det var skitlänge sedan vi hördes och det här är ju faktiskt inspirerat på grund av en av er som skrev till mig i alla fall. Niklas, shoutout. Vill ni se mer discgolf? Mer content? Jag finns som sagt på Instagram. Det är bara att titta där. Jag lägger upp lite roliga reels och så vidare. Jag spelar jättegärna in någon mer video men kom gärna med förslag vad jag ska lägga upp mer. Jag tackar och bockar och glöm inte att lämna en like så hörs vi eventuellt i nästa video. Ha det gott, hej!